Här smaskiga är vad vi ska göra idag. Och det är faktiskt bara en enda ingrediens på det här brädet. Burrito eller wrap, kalla det vad du vill. Men det är precis vad vi ska göra idag. Och det är inga märkvärdiga grejer eller så. Utan du behöver inte hålla på, är det glutenfri, är det vegansk? Jag menar, det är bara en ingrediens. Så att det är liksom simpelt. En ingrediens. Så att det börjar med att jag tar bort de här bladen. För att sen skära bort den här lilla yttersta delen. Och jag tar bort bladen först, för annars så skär man ju av alldeles för mycket här. Det ser jag många som gör fel. Så att alltid bort med bladen först. Så, nu är bladen borta här. Och då ser ni här att jag kan ta min kniv och skära så långt ut som möjligt. Vi vill ju ha så mycket av auberginen som möjligt, eller hur? Så att nu tar jag min lilla potatisskalare och skalar auberginen. Och det här receptet, det kan du göra rått eller så kan du göra det veganskt. Ja, veganskt är det ju i båda fallen, men du kan välja att ha det på 42 grader eller ha det på högre temperaturer. Så nu har jag då skalat den här fina auberginen och den kommer oxidera, ja den kommer bli lite mörkare. Men det gör ingenting, jag menar det här är vårt bröd och bröd, jag menar har bröd någon speciell färg? Nej, det har det inte. Och vi kommer ju ha färgglada ingredienser i innehållet här istället då. Så det jag ska göra nu är att jag kommer skiva den här auberginen. Så att det är bara att skiva på, skär så jämnt du kan. Ska du göra många sådana här wraps så rekommenderar jag att kolla i olika butiker. För att när jag skulle köpa aubergine så märkte jag att priserna var otroligt stora skillnader beroende på vilken butik du handlar i. Så att det kan vara ett smart tips att du kollar runt lite vilka som har de bästa priserna då, om man säger så. Så auberginen är uppskuren här. Så att det jag gör nu då det är att jag bara lägger ut den på ett sånt här tillflexpapper. Du kan väl använda bakplåtspapper också, men har du tillflexpapper så rekommenderar jag använda det, för det fastnar inte lika mycket. Så, och när det är hålfritt så gör du så att du hämtar plastfolie och du hämtar en kavel. Så, du kommer göra så att du lägger, ska vi se, plastfoliet över här. Och så tar du kaveln och kavlar. Och det är viktigt att du verkligen trycker. Har du ingen kavel, visst du kanske kan göra det med händerna då. Om du liksom ställer dig upp och trycker. Men jag kör kabeln. Och ja, det är ju så att du vill ha de här så platta som möjligt. Så när du har fått dem riktigt platta så att de nästan liksom sitter ihop i varandra. Så gör du bara så att du tar av plastfolien och sätter in i ugnen. Så, in med er. Så ni, nu går vi på fyllningen tycker jag. Och då har vi gröna ärtor. Och de kör jag ner i min matberedare här. Och sen så har vi pumpafrön och pumpafrön, det är faktiskt en helt fantastisk smak till den här röran. Så att har du pumpafrön, kör på det, annars så funkar ju andra frön också givetvis. Men det är något speciellt med pumpafrön när man gör såna här grejer alltså. En vitlöksklyfta såklart. Och sen så har vi här, då har vi lite salt, vi har lite oregano, vi har lite basilika. Så att ner med det här och så kör vi matbredan. Just det, vi ska ha lite syra också i form av citronsaft. Skål! Det är en smaksak, men den behöver inte vara helt finfördelad utan det är gott om den är lite chunky så här faktiskt. Så, titta här, då var den klar här. Brödet om man säger så. Och jag råkade göra sönder en liten bit här. Det är lätt hänt bara för att auberginen den krymper i ugnen. Så att har man inte satt dem tillräckligt på varandra så kommer de tyvärr att åka iväg lite. Men det är ju inget gluten i det här då som sagt. Så att ja, det får vara som det är. Det blir fint ändå. Jag kommer ju ändå rulla ihop den sen. Så det jag gör nu då det är att jag tar den här fantastiska röran och bara lägger över här. Det doftar ju helt fantastiskt här alltså. Mm. Så att den här röran åker på här. Vi får lite färg på den här och beginner. Det blir fint det. Och vi kommer ha ännu mer färg. Vi kommer lägga på massa grönsaker. Så, nu har jag dragit på den här. Och jag sparar lite längst upp här. Precis som när man gör sushi bara för att det ska bli enklare att rulla ihop det sen. Så att nu går vi på grönsakerna tycker jag. Och jag börjar faktiskt med lite spenatblad tänkte jag här. Vem gillar inte spenat? Jag älskar bladspenat. Sån här babyspenat, det är bland det bästa jag vet. Om det är dyrt, ja. Jo, men då tar vi lite tomater här också. Så trycker vi bara in dem här. Det blir lite rött och fint, det skadar inte. Sen tar vi lite alfagroddar också. Jag har groddat dem själv, man kan köpa färdiga. Men jag rekommenderar starkt att ni ska grodda era egna groddar. För att det är så mycket nyttigare och så mycket mer smak.
Varför jag säger att det är nyttigare är för att när du gror dem själv så kan du äta dem mer färska. Och sen så är de inte upphettade heller. Så, vad jag kommer göra nu ska vi se. Lite purjolök tänkte jag ta här också, just det. Sen tänkte jag faktiskt ta lite tahini. Och jag gör inte så att jag blandar tahini med massa andra smaker. Man kan göra det om man vill. Man kan blanda med lite näringsjäst till exempel om man vill ha lite ostig smak. Men jag tycker det är gott att bara ha lite av den här sesamtouchen här. Det är en väldigt fin smakbrytning. Så det kan jag verkligen rekommendera er om ni har det hemma och om ni tål frön och så också. Så, och nu så, då bara vi rullar ihop den här. Så. Oh la la. Åh, det är så vackert va? Och det är så gott. Ni måste verkligen testa det. Så, lite alfagroddar här på toppen är fint också. Kolla vad gott det här ska bli. Mm. Så, titta vad fint det blir när man skär upp den. Nu är det bara att hugga in. Prenumerera, gilla, kommentera. Hejdå!